Och då provar Syrstad igen. Syrstad som var med, ni som minns det här snöiga loppet när Berdal stod som slutsegrare. Där Koteng gjorde ett fantastiskt taktigt upplägg de sista kilometerna. Där var Syrstad en av dem som var med och gjorde det och som sen också blev trea i mål. 9 raka norska segrar alltså på här sidan. En av de segrarna finns fortfarande med i den här tätgruppen i och med att fjolårsvinnaren Gärdalen har släppt. Och det är Andreas Nygård. Mm. Som vann 2018. Som såg fantastiskt bra ut när han vann i Kärska. Som såg väldigt bra ut när han blev tvåa i Tartu. Är väldigt svår att plocka ner på ett upplopp. Och nu skapar sån fart och sån tryck när han stakar sönder staven nyss. Så ni som har följt med sändningen hela vägen. Halvvägs ungefär. Nu är det bara 5 kilometer kvar och då går Anders Aukland, 50 år i år, fram till täten av Vasaloppet. Han vann det själv 2004. Ja, jag glömde honom. Ja. Men det var inte någon av de här som har vunnit de 9 senaste. Men han vann ju 2004. Och när han vann den segern, då var det väldigt länge sedan någon norrman vann. Och nu är det väldigt länge sedan någon svensk vann. Så hur ska detta gå? Att vi får en norsk seger i damklassen, det ser Novak går igen. Efter 5 raka svenska, det ser ju ganska klart ut. Anders Aukland i rygg på Max Novak. Ja, så slår han av ändå då. Nu är det faktiskt ett läge här där Max Novak måste värdera om han fortsatt ska gå i en sån här stöt eller om han ska. Han kan inte göra de här småstötarna nå många, för då har han bränt krafterna in i en spurt. Så nu måste han snart bestämma sig. Ska jag gå fullt ut för en attack eller ska jag vänta och hoppas att min spurt räcker till mot resten av det här gänget? Där vi nu har Andreas Nygård först i mittenspåret. Nu börjar Eklöf söker sig fram också. Ska kanske hjälpa Novak då. En egen attack. Nu börjar alltså Andreas Nygård se till att ha rätt position. Han blir livsfarlig. Han blir oerhört tuff att tas med här på slutet. Det kan vi utgå från. Nygård i utmärkt form och en lysande spurtare. Ska vi välja de allra starkaste spurtarna så är det ju Andreas Nygård, det är Kasper Stados och det är Emil Persson som har visat att de vinner klungspurter när några mer än en mindre utbrytning gör upp om det. Men Max Novak är absolut inte någon dålig spurtare han heller. Mindre än 4 kilometer kvar. Anders Aukland upp för den här lilla korta backen. Det är några sådana här under det här partiet de är inne i nu innan de kommer in i Moraparken. De är inne i det som heter Hemus där det är rullstensåsar som liksom bryter av landskapet. Och några gånger ska de klättra upp och ner för de där åsarna. Mm, det är sån här stor furuskog som har de där rullstensåsarna som absolut kan räcka att få en lucka. Men då måste man ha tryck och bra skidor om man ska hålla undan för det blir inte några stora luckor. Och nu är de så många och nu är det så viktigt, nu är det så lite kvar till mål så nu är det kamp om positioner. Och vem är det som kommer på kanten här? Johaug igen va? Det är Johaug igen. Han har gjort många stötar nu. Och så ner för en sån här ås igen då. Ganska bra för Novak om man kan gå i rygg och man går hårt nu, Johaug. Kommer de snart in i en liten sån där ganska brant motbacke. Så det är Erik Rosjö som är i rygg på Novak som har tagit sig fram. Intressant. Nu är de inne vid skidstadion. 3 kilometer kvar. Ja, just det. De har passerat den där backen jag tänkte på. Johaug kör igen. Och nu är titta, nu bromsar de andra ragdåkarna. Nu är det flera ragdåkare där, men då får han gå mellan spåren Max Novak. Han genomskådade det där och tog sig fram och täpper till luckan nu.
Så är det Syrstad som också är med där. Och så fortsätter Novak den här gången. Nu, ja, 3 kilometer kvar. Knappt 3 kilometer kvar. Och då gick Novak ändå ganska bestämt fram till spets. Kan Syrstad följa Novak? Eller håller det på att spricka nu? En snabb blick bakåt. Men de är ett helt gäng bakom honom där. Och då slår han av. Vi är fram mot bryggeribacken nu snart. Och var har vi Emil Persson nu då i positionskriget här? Positionsletandet. Ja, vi är nära Mora nu, ni hör det. Det är mycket publik, börjar bli publik längs banan här. Där är Emil, han är trea i spåret längst till höger. Novak är först i det spåret. Så är det väl Johaug och sen är det Emil Persson. Nu är de i bryggeribacken. Och Johaug kliver ut igen. Betyder det en ny attack? Det ser nästan ut så. Anders Outland och Johaug långt fram. Novak med bakom Johaug. Hur mycket krut finns det kvar hos Max Novak? Och Gärdalen, eller Nygård i rygg på Outland. Ja, fint läge där. Fint läge för Nygård. Och nu är det nog så i det här läget. Nu bäddar nog Ragdeåkarna medvetet för Nygård här och kanske Stadås. Jajamän. Som är de bästa spurtarna. Och Emil Persson också bra med där framme nu, liksom Max Novak. Nej, nu blir det en sån där... Det känns verkligen som nu blir det en sån där våldsam, brutal stakspurt. Nu åker de in i Moraparken. Och det är fortfarande ett stort gäng. Nu gäller det att inte vara för långt ner. Nu gäller det att ha position här. Om det här ska gå vägen. Och det är Max Novak vi har i främsta position. Det är Andreas Nygård som är i rygg på honom. Den farlige, farlige Andreas Nygård. Johaug och Johan Hol kommer upp igen. Och där finns också nummer 29 med, den andra farliga spurtaren i Ragdelaget, Kasper Stadås. Emil Persson låg bra med där, men han ligger i spåret efter skorten. Där rivs det upp, där går det lite tyngre. Jag kan tänka mig att han väldigt gärna vill in där före eller efter Novak, men han blir nog inte insläppt. Nej, Emil Persson som är först alltså i det spåret som är längst till vänster härifrån sett. Det är strax bara 1 kilometer kvar. Ska förbi campingplatsen och sen så ska de vika 90 grader höger. Och så har de ju 2 små knäppar in mot upploppet. Så kommer väl Emil ändå in där då bakom Novak till slut. Ökar hans chanser väsentligt. Men det är... 3 gånger Ragde här framme nu. Och det är Stadås som är första spurtarna. Han ligger 2 efter Johan Hoel, mittenspåret. Ja, nu har de placerat 4 åkare där framme. 2 av dem är jättestarka spurtare. Nämligen nummer 29, Kasper Stadås. Och i den gula västen, Andreas Nygård. Men vi har Max Novak som nummer 2 i spåret till vänster. Och Emil Persson finns någonstans där också. Han har sökt ut. Han är först i spåret till höger, de vi såg. Nu gäller det. Nu gäller det att ta position här. Nu åker de förbi campingplatsen. Nu har de en 90-graders kurva innan de kommer till de små, små knäpparna som är på vägen in mot upploppet.
Rorsjö går hårt, spåret längst till vänster. Emil Persson är först i mittenspåret. Jag skulle vilja vara först eller tvåa när de har passerat Auklandbron och viker vänster efter Zonmuseet. Och Erik Rorsjö är ju en väldigt spännande outsider i det här gänget. Men Emil Persson har ett jättefint läge. Max Novak har blivit lite mer instängd ja, nu. Ja, svårt där. Rygg på Stadås. Nej, det fortfarande är Hol och Johaug för Ragde, men Nygård har ju en väldigt ja, han hittade fint, ut där också. Nu har han eget spår där. Men det har också Emil absolut. Persson. Absolut. Emil Persson i utmärkt position när de ska upp förbi Zonmuseet och svänga in på upploppet. Axel som alltså Jutterström attackerar. Lite kortare nu. 49 i Axel Jutterström. Vi har två svenskar väldigt långt fram. Men det är Andreas Nygård. Så får staven för honom. Och bredvid spåret fick Emil Persson gå, men han är inne i spåret och han leder. Emil Persson är först in på upploppet, men han har Andreas Nygård i rygg. Och Nygård byter spår. Och nu kommer de i sista kurvan. Kom igen! Nu är det bara 70-80 meter kvar. Och det är Nygård eller Emil Persson. Och det är litet grepp för Nygård. Jag reser mig upp och det blir norskt igen. Andreas Nygård vinner för Emil Persson och Axel Jutterström. Så blev det. En väldigt imponerande avslutning av Nygård. Det har bettats för honom hela dagen och han är den klart starkaste. Emil Persson krigar och slåss. Men idag räckte inte farten på slutet mot Nygård. Och trea blir Axel Jutterström, en Mora-kille som tävlar för Team Eksjöhus. Det är hans bästa lopp i livet. Ja, det var ett överraskande namn på pallen. Och så blev det då för tionde gången i rad norsk seger på här, i här klassen. De var många där framme. Det blev svenskt på andra och tredje plats. Men Nygård, så som han fick det här loppet, det stökade inne på upploppet. Han var ganska tuff där, Emil Persson, på honom när han gick för sidan om. Det hade kunnat bli en jurydiskussion, men Nygård kommer tillbaks och behöver liksom ingen hjälp av någon mer nu att vinna det här loppet. Han var starkast och snabbast. En av dagens stora favoriter var han på förhand och han genomförde det här på utmärkt sätt och det gjorde ju hela daget. Ja, de har åkt taktiskt perfekt hela tiden och med en sån här avslutare som hittar, låg lite instängd, men hittar fram, hittar spåret och fick den här viktiga positionen först när det svängde in. Sen stötte Emil väldigt snyggt på honom, men nej, till slut. One man show. Och när han vann 2018 så var det på liknande sätt. Det var en spurt med många åkare inblandade. Som Andreas Nygård vann den gången också. Han skapar ett våldsamt tryck. En pigg Emil Persson kan utmana honom. Han gjorde det länge idag, men farten räckte liksom inte till den sista 100 metrarna mot... Ah, han ser väldigt pigg ut, Nygård. Han har sparat och sparat och sparat krafter idag. Han har haft lagkompisar som har... gjort jobbet där framme som, ja, dels fick han ju en stav under resans gång när han bröt den av en av sina lagkompisar och han har också haft andra som har stött och stött och stött manövrar som andra åkare har fått lov att svara på. Ja, men så är det och han har inte brytt sig ett smack om ett enda spurtpris. Alltså, jag har ju synpunkter på att en så snabb åkare som Emil Persson inte kan hålla sig utan att han är uppe så tidigt. Han tycker själv att det funkar, att det inte kostar honom någonting och då får man ju lita på det, men jag tycker ändå Nygård, han sparar krafterna till de gäller som mest. Yvette, varsågod. Ja, tack så mycket. Jag står här med vinnaren av Vasaloppet 2022. Stort grattis, Andreas Nygård. Vad upplever du just nu? Jag är så förnöjd. Jag är så sinnssykt förnöjd. Det var... Nej, jag är så förnöjd. Kan du sätta ord på dina känslor? Nej, det... Ja, jag är bara... Nej, det var mycket hård jobb. Mycket hårda prioriteringar. Och... Det kan alltid kilöpa livet lika lätt, så...
Nej, det var fantastiskt artigt. Du vann ju 2018. Om du jämför den segern med den här, går det? Nej. Ja, vilken skön kram här av Oskar Kardin. Här är det teamkramar och teamgråtar. Ja, fint. Oskar Kardin som är tillbaka alltså. Ja, en skön kram där av Oskar. Ja, Oskar. Jag har sovit mer med honom de sista åren än jag har gjort med sambon min. Så han är en fantastisk fyr, så nej, det blir mer känsla. Jag trodde inte det skulle bli det, så nej, det var... Jag tror det är vanskeligt att toppa det här. Med det här värdet, med de förhållanden, med helt fantastiska ski. Och Joar Tele gav mig staven sin och det här knackstaven underveis. Att jag klarar att liksom då leverera det är så vanvittigt deilig. Men du måste berätta för alla de miljoner som sitter och tittar. Hur var det här spelet in emot Mora? Ni var i klungan och ni låg och drag och tog. Berätta hur du tänkte, vad du upplevde. Nej, jag var egentligen lite överraskad att det var så många med egentligen. Jag syns det gick tidvis väldigt fort. Det gick egentligen fort upp allerede första backen. Många starka folk som kom och går och här på slutet så jag ju vi var ju mycket ragdelöpare och vi hade ju fantastiskt god ski och ska du vinna det löpet här så må du ha fantastiska god ski. Det är inte alltid det nog det heller. Så nej, på slutet så var jag lite stressad för att jag blev innespärrad. För jag kände ju att jag hade enormt mycket kraft igen. Jag gick bara och väntade på att bli ledig spår. Och så kom Emil på höger sida där. Ja, exakt. Hur var det här precis på upploppet? Ja, då var det liksom tajt där. Och så med... Men jag kände ju att jag hade väldigt mycket kraft igen och när jag har mycket kraft igen så har jag ofta en bra avslutning och det hade jag idag. Vasaloppet firar 100 år och du firar ännu en seger. Hur ska du fira det här? Krama Oskar eller åka hem och krama familjen? Nej, nu har jag kysst sambon min på ukesvis så jag tror jag må hem och göra det. Så, det var 10-årsjubileum för mig och 100-årsjubileum för Vasan så det kunde inte bli bättre än det här. Hem och kyss din sambo, det låter som ett underbart firande. Stort grattis igen, Andreas. Tack för det. Ja, mycket känslor här nere. Mycket känslor förmodligen från den som slutar tvåa idag också. Emil Persson, det blir en andra plats idag efter en avslutning som du skulle beskriva. Hur då? Att gå på. Ja... Ja, han är överlägsen. Jag fick köra för mycket och tejpa för mycket luckor, så jag var ändå förhållandevis pigg, men svårt att göra någonting. Ja, vad hade du för taktisk tanke där inpå? Ja, jag ville ligga etta, tvåa liksom i sista kurvan och sen hoppas att man liksom hade en bra dag och orka hela vägen, men Andreas hade bättre dag och så jag är väl nöjd med ändå en andra plats med tanke på hur